Vad är det för grej? Skit vad det är, rör lite. Spelar ingen roll vad det är, säg lite till någon. Säg lite till någon, rör lite, kom inte nära till någon, bara göm det för mig. Let's have a game with happy and sad music. When you hear the happy music, play your rhythms